Nils-Olof Lindfors heter jag och sitter ofta på många stolar. Nu sitter jag på stolen som LRS regionordförande i Norrbotten. Först skulle jag vilja säga att jag är mycket tacksam för att kommissionären kommer hit till Luleå och berättar om det här. Och jag känner mig också som svensk väldigt stolt att vi har en så duktig kommissionär. Då till några frågor. Nej. Det är nästan så. Jo, nej, men det har några frågor. Och om man säger den oro, alltså i grunden är vi väldigt positiva till ett handelsavtal med USA. Och Sverige som nation, som du mycket riktigt säger, är väldigt exportberoende. Och speciellt i Sverige, Norrbotten. Norrbotten är det län i Sverige som har det största produktionsvärdet per capita i Sverige. Så det är väldigt viktigt. Men just när det gäller jordbruket så har jag då lite grann oro. Och det är ju så att jag har varit mycket i USA, jobbat i många projekt i USA. Och jag har ju noterat att en annan syn i USA bland medborgarna och även politiskt när det gäller diverse tillsatser i livsmedel. Man vill ha fast food, man vill ha mat som är så billigt som möjligt och i stora volymer. Så om man säger frågan, det är ju då om du kunde berätta lite grann om läget när det gäller GMO. Kan vi fortsätta som vi gärna vill ha en GMO-frihet i Sverige? Kan vi säkerställa att inte nationen Sverige överflödas av livsmedel från USA, exempelvis kött och med tillväxtfrämjande substanser, och det är hormoner etc. Om du kunde berätta lite grann. Tack. Ja, det skulle jag göra. Tack så mycket för det. Ja, det är klart, i alla förhandlingar om frihandel och handelsavtal så är det förstås väldigt viktigt i Sverige, men också många länder så är det här mycket högt på agendan. Och just nu har vi en ganska intensiv debatt, inte minst kring mjölkbönderna i planeras en gigantisk demonstration i Bryssel på måndag. Det är viktigt, vi har andra förklaringar. När det gäller jordbruket så har vi olika traditioner där. Å ena sidan finns ju, det har varit mycket i USA, så det vi beskriver är ju så det här stordriften, det här snabbmaten, det här driften utav det som vi kanske i många av dem känner sig främmande. Men det finns också en framväxande, framförallt naturligtvis i New York, Washington, Boston, men också i Kalifornien, ett ökat intresse för mer kvalitet, mer liksom ekologiskt, mer information om hur det har tagits fram och så vidare. Så det finns en efterfrågan där. Idag är det tullar på väldigt mycket utav jordbruksprodukter till USA. Ost, en hel del choklad, processat livsmedel överhuvudtaget. Där, som jag förstår, LRF men också livsmedelsföretagen i Sverige, men också många lantbrukarorganisationer generellt i Europa gör bedömningen att det här finns stora möjligheter för Europa att nå den amerikanska marknaden. Vi har idag ett exportöverskott, eller ett överskott till USA, men det finns fortfarande väldigt många möjligheter om man får den här chansen. Så det finns båda de här kulturerna, finns ju i Göteborg, det finns ju i Sverige också och i andra länder. Men så finns det nog viss oro. GMO, jag möter väldigt ofta den frågan. Vi har ju en lagstiftning i Europa idag som säger att om man vill introducera en genmodifierad produkt så ska den testas. Och då finns det en myndighet, en EU-myndighet som testar den, och där sitter vetenskapsmän av olika sorter och kan då konstatera att ja eller nej. Säger de ja, och det är framförallt inom djurfoder det senaste tiden där vi har brist, där de har sagt ja, så är den produkten tillåten i Europa. Säger de nej, så är det inte till. Det här kommer inte att ändras. Det här är något som vi har fullkomligt klart för amerikanerna, som har en mer liberal syn på genmodifierade produkter, att vi har vår tillståndsprocess. En del amerikanska produkter finns här, en del brasilianska, indiska och så vidare. De är naturligtvis fortsatt tillåtna och proceduren kommer vara densamma. EFSA, den här myndigheten, kommer att testa produkterna, ja eller nej i det som är. Så vi kommer fortsätta kunna behålla det. Vi har också regler i EU, lagar, om att man inte får använda hormoner i uppfödande. Det är lag i Europa.
Den lagen kvarstår. Så att USA får inte sälja djur som är uppfödda på det här sättet. Och då säger jag, hur ska man kunna kontrollera det? Ja, det är klart att det kommer. Men så är det ju redan idag. Det finns ju USA, amerikanskt och australiensiskt och argentinskt kött i affärerna idag. Så det kontrolleras ju redan idag. Länderna har kontrollmekanismer för detta. Och som jag nämnde har vi precis avslutat ett avtal med Kanada. Och där har vi kommit överens om att Kanada kommer att ha 2 produktionslinjer. En kanadensisk för inhemsk och USA-export och så vidare, där de har tillåtit detta. Och en europeisk som är helt hormonfri. Och där har de förbundit sig att se till att det är det, och vi kommer att ha våra kontroller. Så det här har vi klart för amerikanerna. Det här är en lösning som vi kan diskutera om ni vill ha detta, men vi kommer inte att ändra vår lagstiftning. Sen finns det ju andra problem inom livsmedelssektorn i Europa när det gäller antibiotika och sådana saker. Så det är klart att det som vi behöver ta itu med, det är ett jätteproblem. Men där det inte finns en europeisk lag så kan vi inte pracka på det på amerikanerna, så att säga. Men att liggande lagar ligger. Och också i framtiden så är det vi som stiftar lagar. De får ju också rättas efter framtida lagar, så länge de inte strider mot internationella konventioner. Men det gäller ju också idag. Så jag tror faktiskt att det finns en stor framtid för vår export till USA. Jag tror att importen av amerikanska livsmedel kommer att öka. Det är ju liksom syftet med att öka handeln. Men att det skulle välla in amerikansk billigt kött. Jag kan inte riktigt bedöma, jag tror inte det. Och det är heller inte den bedömningen som folk som är mer kunniga i branschområdet gör, att det kommer att öka istället. Syvende och sist så har vi ju märkning, och det är europeiska konsumenter som väljer när de står i affären och har köttbiten i handen. Och ni gör ju ett väldigt viktigt arbete inom LRF också för att liksom medvetandegöra och för att se till att marknadsföra just det här hållbara jordbruket som vi är stolta över och som faktiskt är en exportprodukt för svensk del. Då var det Ellie Sivars från Jordens vänner här. Det var intressant det där med nya lagar och skillnader med befintlig lagstiftning och nya lagar som kommer. Jag tänkte ställa en fråga på det, för att dels så snackas det mycket om ISDS i debatten, och så vi är som Jordens vänner är väldigt oroliga för ISDS. Det finns ju mer än 600 fall där företagen har vunnit 1/3 ungefär. Staten har liksom vunnit 1/3 och sen så förlikats 1/3 och så vidare. Och EU-parlamentet satte faktiskt ner foten, precis som du berättade. Och nu kan jag tänka mig att det blir mycket svårare i förhandlingarna, för att USA vill ha ett ISDS som är mycket öppnare än vad EU-parlamentet har sagt. Så det var intressant att höra lite mer om det. För att jag kan tänka mig att förhandlingarna är komplicerade mer efter EU-parlamentets beslut. Men om man bortser från ISDS så finns det regulativt samarbete. Och där kommer nya lagstiftningen in. För att under regulativt samarbete så skulle företagen få första inblick på ny lagstiftning. Och då skulle företagen få säga, är det här ett handelshinder eller är det inte ett handelshinder, den här nya lagstiftningen. Och framförallt för miljölagstiftning, arbetsmiljölagstiftning och så, det betraktas oftast som handelshinder av företagen. Det begränsar vinsten, gör handel svårare för företagen. Så vi ser en väldigt stor farhåga där, att just regulativt samarbete kommer att orsaka att länderna inte vill stifta miljölagar, för att företagen kommer att säga till direkt i början, innan ens parlamenten har kunnat säga sitt. Så gärna en kommentar på det. Okej, om vi börjar med ISDS då, så innan jag blev godkänd på den här posten så går man igenom en hearing-process i Europaparlamentet där man blir utfrågad under 3 timmar utav, i det här fallet på handelsutskottet i Europaparlamentet. Och detta blev jag någon gång i början på september förra året, för ett år sedan. Och då sa jag redan då att det här ISDS-systemet behöver reformeras. Och började nästan första dag på jobbet att titta på hur detta skulle kunna göra. Just för att se till att det är ett system som under vissa begränsade omständigheter behövs. Ibland diskrimineras företag på ett sätt som är oschysst. Och i amerikansk lagstiftning finns det ingenting som skyddar utländska företag
från diskriminering. Alltså det är inte olagligt att diskriminera ett svenskt eller tyskt företag enligt amerikansk lagstiftning. Och det är då det kommer in problem. Om man ändrar en lag och så säger man att ja, det här är för att skydda våra medborgare, men lagen gäller inte våra företag i mitt land, utan det gäller bara de utländska. Då är det diskriminering. Det tror jag vi kan vara överens om. Eller om man plötsligt får för sig att ändra licenser och så vidare. Så det handlar ju i så fall om kompensation till de länderna. I ett fåtal fall, oftast inte mellan demokratier. USA är och Europa är demokrati. Det finns ändå vissa fall där det kan behövas. Men vi har då satt igång att reformera det här systemet med väldigt intensivt samarbete med Europaparlamentet och med medlemsländerna och med oerhört många intresseorganisationer involverade. Jag har haft kontakt med Judens vänners systerorganisation eller paraplyorganisation i Bryssel. Vi är djupt oense i den här frågan, vi förstår och respekterar det, men vi har pratat med varandra i alla fall, och det är alltid bättre att försöka ha en dialog. Tanken med det förslaget som vi lägger fram från Europas sida och där majoriteten av Europaparlamentet står bakom är då att vi ökar transparensen, vi slår fast i lagtext, alltså inte bara i en allmän form, i lagtext att stater har alltid rätt att lagstifta för att skydda sina medborgare. Det gäller hälsa, konsumentskydd, säkerhet, miljö och så vidare. Vi slår fast att vi ska ha en på förhand utsedd panel av domare som har domarutbildning eller domarstatus, det ser lite olika ut i olika länder, som att man inte plockar dem när fallet finns, utan förväg så ska de vara utsedda och godkända. Vi säger till att man kan inte hoppa mellan det normala domstolsförfarandet och detta, man måste bestämma sig en gång för alla. Och vi skriver väldigt tydligt att målet är att skapa en internationell domstol. Och vi håller just nu på att försöka få stöd bland andra länder för den här tanken. Det finns flera länder som har dragit sig från olika delar av jordklotet. Och viktigt, vi introducerar också en överklagningsmekanism. För det är viktigt om man ska ha ett system. Hela det här kapitlet har varit fryst i förhandlingarna med USA. Vi har lyft ut det för att vi har haft den här reformprocessen i USA. När vi väl har kommit överens i Europa, då måste jag ju ta det förstås och lägga det på bordet. Även om våra förslag har varit offentliga, så amerikanerna är ju medvetna om det. Vi har inte pratat med dem om det. Så det här är vårt förslag. Att de kommer säga ja och amen till vartenda kommatecken, det tror jag inte. Absolut inte, det ska jag vara helt ärlig med. Men det är liksom ett förslag som jag har väldigt stor backning på från 28 medlemsländer i Europaparlamentet. Så att det är vårt förhandlingsbud. Och sen hur långt det hinner, det får vi se. Det kommer vi höra mycket om, för det kommer bli en stor och uppmärksammad fråga naturligtvis. Men också amerikanerna har reformerat sitt system. Och den här debatten som var i kongressen i somras för att få det här Trade Promotion Authority, där diskuterade kongressen väldigt mycket ISDS-klausulerna. Inte så mycket gentemot oss, utan i det här andra avtalet. Och där är ju länder som har kanske lite mer wobbly rättssystem i Asien, där det kanske är ännu viktigare att se till att skydda äganderätten. Och kongressen, och du kan ju läsa de här papperna, att det är offentligt här, pratar till exempel om att det behövs en överklagandemekanism och ökad transparens och rätten för stater att reglera. Så kongressen är på samma sida, skulle jag vilja säga, som Europaparlamentet, vilket ger oss stöd i förhandlingarna. Inte i alla detaljer, men i principerna. Så vi får se hur det går, men vi hoppas i alla fall att vi ska kunna nå viss framgång i detta under hösten, och sen kommer det säkert inte lösas förrän slutförhandlingarna det sista här. När det gäller lagar och det här som du pratar om, den processen, alltså redan idag så har ju förstås väldigt många människor tillträde till vad som planeras inom EU och vad som planeras i kongressen. Vi publicerar ju nu ska vi snart lagstifta på det här området. Och då ibland har man formella konsultationer, men det är ju öppet för alla, både miljörörelser, fackföreningar och företag, att komma. Det är ju därför alla de här har lobbykontor i Bryssel och i Washington. De 2 största lobbytätaste städerna i världen. Mycket företag, ja, men varenda miljöorganisation, varenda fackförening, varenda konsumentorganisation, varenda MR-organisation har ett kontor i Bryssel. Och de är väldigt ofta på kontor, alla de här. Och de försöker påverka lagstiftningen. Det fick jag under mitt förra jobb också. Det hade väldigt stort nytta av inte minst en del av de här MR-organisationerna. Så är det ju naturligtvis. De försöker påverka lagstiftningen.
Det kan man tycka är bra eller dåligt, men det är ju ett faktum att lobbyismen är här. Och då kryllar ju runt riksdagen också, fast det sker lite andra former. Så är det. Tanken med det här rådet är ju inte att de ska bli någon slags filial till det lagstiftande, utan det är ett tekniskt samarbete där det kan sitta ibland representanter från miljörörelsen när man pratar om en ny standard, ibland representanter från någon annan, men experter, forskare som pratar om hur ska vi bäst kunna sätta standarden för den här nya produkten, och sen lämnar de råd till de som lagstiftar. Jag tror att det är bra. Att om vi kan enas om gemensamma standarder med USA på en del områden, inte alla, så tror jag att det är bra. Det hindrar handel, det underlättar handeln, och det ser också till att det är hög kvalitet. Men i slutändan så är det Europaparlamentet och nationella parlament som säger ja eller nej till detta. Och tycker de att det är åt fel håll, att man tar för mycket hänsyn till det ena eller det andra hållet i debatt. Vi har dagligen i Sverige om nästan varje lagstiftning. Så blir det ju en demokratisk debatt. Jag tror att det blir något mer institutionaliserat samarbete, men det betyder inte att man flyttar lagstiftningsmakten. Vi har väldigt tydliga besked från europeiska väljare vad man vill ha. Så respekt för försiktighetsprincipen. Vi har REACH när det gäller kemikalier, för att ni är mycket angelägna om den. Det är jag med. När det gäller GMO, när det gäller hormoner och så vidare. Det kommer inte att ändras. Det kommer inte våra lagstiftare. Men det är klart att det finns lobbying, absolut. Det kan man inte. Hej, jag heter Isabella Caximenes och jag kommer från Naturskyddsföreningen i Norrbottens län. Och senast i somras på sommarpratarna så konstaterade en av talarna där att tillståndet för planeten som vi bor på befinner sig i ett kanske allvarligare läge än vad många av oss har insett. Många kanske tror att planeten har en lätt förkylning, men i själva verket så lider den av svår cancer. Och det gör att hållbarhetsperspektivet är mer centralt än någonsin i alla förhandlingar som sker på politisk och även i näringslivsnivå. Och i Sverige pratar man ju mycket om ekologisk, ekonomisk och social hållbarhet till exempel. Och det här känns ju som att det är centralt oerhört viktiga delar att få in i framtiden. För det här avtalet handlar ju egentligen om framtiden. Jag tycker att hållbarhetsdelen är oklar och otydlig idag. Och jag hörde också, Cecilia, du nämnde innan du säger att vi vill skapa ett modernt system. Det är bra, men jag tror att det är ännu bättre att skapa ett framtidssystem. Att vi säkrar upp framtiden ur så många aspekter som det är möjligt för oss att göra för att få det hållbara samhället på planeten. Sen så hörde jag också dig säga att ni pratar om att det skapar arbetstillfällen och nya jobb. Och det är också en sån sak som är väldigt stark att använda om man vill sälja in och marknadsföra saker. Alla vill få arbete, alla vill kunna försörja sig, alla vill säkra och trygga sin framtid och tillvaro för sig och sin familj. Men då kan man ju också fundera i frågan, vilka jobb? Vilken sorts jobb är det vi vill skapa? Kan vi skapa jobb som bidrar till ett hållbart samhälle? Eller är det bara jobb i allmänhet, jobb generellt? Sen hörde jag också att det pratades om olika standarder och att man gör gemensamma tester och att man kunde förenkla i många led. Och i en sån här förhandlingssituation så kommer det handla om att man måste göra eftergifter när förhandlingen går igång. Och då är man ju, jag är nyfiken, alltså vad finns det för prioriteringar? Var ligger prioriteringarna någonstans? Sen som en tredje avslutande fråga jag hade rörde lite det ämnet ni just berörde om det här med ISDS. Och som jag förstod det så om då det här företaget till exempel fick en anledning att göra en rättslig process och göra en stämning, så förstod jag att man även kunde stämma för utebliven vinst. Och det är något som känns väldigt obehagligt för mig, så det skulle vara fint att höra en kommentar om det också.
Tack så mycket. Det var många frågor. Frågorna om vår planets framtid och det är jättestora frågor. Vi kan inte lösa alla dem idag och naturligtvis kan vi inte lösa dem genom TTIP. Det vore inte sanning att säga det. Men TTIP kan bidra till att göra det om vi gör det rätt. Och jag har blivit imponerad de senaste 6-8 månaderna av Obamas uppgradering när det gäller klimatengagemang. Han har gjort flera väldigt starka uttalanden de senaste månaderna när det inför toppmötet i Paris till exempel. Och de amerikanska bidragen höll senast häromdagen ett väldigt starkt tal kring detta. Vi har som mål att ha ett hållbarhetskapitel i detta. Och där pratar vi hållbarhet både när det gäller miljö, klimat, men också hållbarhet när det gäller respekt för internationella konventioner, arbetsrätt, kampen mot barnarbete, respekt för biologisk mångfald, utrotningshotade arter och så vidare. Mellan oss, men också att vi ska driva detta i världen som det gemensamma uppdraget. Vi gör också referenser till ett antal, det beror på hur det blir nog, vi är inte klara till jul, men målet var att vi skulle skriva inför Parismötet i avtalet. Vi kommer inte hinna klart avtalet innan Paris, att det kanske inte är så meningsfullt, utan vi satsar i andra forum på att göra gemensamma insatser däremot. Vi har men vi försöker ju som sagt att både ha ett hållbarhetskapitel. Vi har ett kapitel från EU:s sida som vi skrev för ett tag sedan. Det ligger på nätet, men vi håller på att omarbeta det nu tillsammans med medlemsländerna för att stärka det, så vi ska skicka över till amerikanska förhandlare. Och jag hoppas att vi har en gemensam linje om några veckor och då kommer det läggas ut på nätet också. USA har också på att jobba på ett hållbarhetskapitel. Hoppas att det kommer under hösten också. För att få en liten idé om vad vi pratar om där. Sen när det gäller jobb så, alltså det är propaganda. Alla frihandelsavtal som EU har slutit hittills i historien har alltid lett till jobb. Historien talar för det. Det är naturligtvis svårt att visa på alla led i detta, men det har lett till fler jobb. Vi hoppas att det också ska leda till fler gröna jobb. Parallellt med om vi kommer till den frågan, har inte glömt det, med TTIP-förhandlingarna så har vi också inom ramen för WTO något som kallas för Green Goods Initiative. Alla i WTO-länder är inte med här, utan det är EU plus 20 till ungefär. Alltså alla EU-28 plus ett 20-tal länder till. Och det är alltid USA till Kina, till Israel, Turkiet, några afrikanska länder är engagerade. Vi hoppas att vi kan ta in till WTO ett tag. Och det handlar om att vi gör upp listor på gröna produkter som kan hjälpa till att skapa ett mer hållbart samhälle. Det kan vara allt från sophantering till vattenrening och så vidare. Där vi ska ta bort tullar och göra det enklare att handla med detta. Och det hoppas vi att vi klarar den första listan så att den går in i diskussionerna i Paris i alla fall. Så att det här är väldigt, USA är också väldigt aktiva i den här debatten. Så att jag hoppas att det kan leda till många gröna jobb också. Många säger att här finns det en stor framtid på just området gröna jobb. När det gäller, det är förhandling naturligtvis. Det är förhandling mellan två parter. De två största ekonomierna, USA är ju en stormakt på många sätt. Det är 500 miljoner, det är fler. Det är klart att i en förhandling, här förhandlas i det här rummet, då gör man eftergifter. Man ger och tar. Och målet för båda parterna är att göra så lite eftergifter som möjligt, naturligtvis. Och vi kommer att behöva göra eftergifter båda, men jag är väldigt strikt bunden av det mandatet jag har. Så att de röda linjerna är ju liksom, det är ju inga sänkta miljöstandarder, ingen privatisering av offentliga tjänster till exempel. Det har amerikanerna i sitt mandat också. Det var någon som var orolig för vattenmannen är kvar här. Men privatisering av vattentjänster är helt utanför mandatet till exempel. Så där går ju en linje. För att jag kan inte komma med en förhandlingstext till medlemsländerna där det är gjort för mycket efter. Så kommer de säga nej. Om inte de säger nej så kommer Europaparlamentet rösta nej. Så att, det handlar ju om tullar och tariffer och marknadstillträde och några sådana saker. De grundläggande principerna har vi inte jag mandat och det har inte amerikanerna heller i avsnittfond. Då får det heller bli ett lite mindre avtal om det kommer till. Sen, utebliven vinst. Bara om det beror på diskriminering. Det finns ett
fall som man ofta tar upp som exempel, så jag ska ta det också, som inte är europeiskt, utan det är Philip Morris. Philip Morris har stämt Australien för att de har infört såna här vita paket, cigarettpaket, med motivering att skydda sina medborgare för hälsa. Då har Philip Morris via ett postorderbolag i Singapore stämt Australien. Jag är helt övertygad om att vi inte kommer vinna det här, men det pågår det här fallet. Och det tas ofta upp som ett skräckexempel, vilket det är. Det här skulle aldrig tillåtas i Europa idag. Våra lagar förbjuder ett tobaksbolag för att stänga. Enda gången Philip Morris skulle få rätt för en utebliven vinst, det är om Australien hade sagt att alla andra tobakspaket, Camel och Philip Morris säger något, men alltså alla andra tobaksbolag får ha sina vanliga paket och bara Philip Morris måste ha vita paket. Då har de naturligtvis rätt till kompensation och då blir det en utebliven vinst på grund av diskriminering mot dem som enskilt företag. Men det har de inte gjort i Australien, utan det gäller alla. Så det är man kan... Ja. Varför behöver man ha det? Det känns som att det nästan är självklart. Men det är klart. Men det står inte i avtalet. Men man kan aldrig hindra, framförallt inte amerikanska, kan aldrig hindra någon för att hävda någonting i en stämning, men det kommer inte gå igenom. Det står inte i avtalet. Den texten vi har står inte ett ord om utbliven vinst. Utan det står om otillbörlig diskriminering. Och det kan vara ett fall. Och då har man rätt till kompensation i så fall. Alltså ekonomisk kompensation. Man kan aldrig ändra en lag, utan bara ekonomisk. Det blir väldigt långa svar, men det är ganska komplexa frågor. Är det någon där bak som ställer frågan? Någon student? Fortsätt. Tack. Ja, du kan ta först. Nej, men tar du först och så tar jag efter den. Tack. Det är med dig med. Ja. Lars Andersson, engagerad naturskyddare, miljökämpe. Tack till Utrikespolitiska föreningen som genomför det här arrangemanget. Väldigt bra för att ha fått möjligheten, och jag önskar att fler hade tagit möjligheten att lyssna på det här. Och tack också till Cecilia som kommer att redovisa. Utmärkt tycker jag. Och att du, Cecilia Malmström, är en utmärkt PR-konsult, det har jag förstått. Fri handel pratar man om. Fri handel. Ja, men det måste ju vara... Fri handel innebär att man naturligtvis får sälja narkotika, vapen, organhandel, slavar helt fritt. Det är vad fri handel innebär. Fri handel är ju ett PR-begrepp på riktigt. Och det skulle vara väldigt bra om ingen av oss använder det begreppet. All handel sker ju i själva verket under några slags villkor som avgörs av styrkeförhållanden vid det speciella tillfället mellan säljare, köpare, stat, kanske finns fler parter. Men problem. Jag tycker att det har varit en positiv skönmålning av möjligheterna. Handel, rent allmänt, så om vi får mer frakt av varor över den här sargade planeten och mer uttag av materiella resurser och högre konsumtion, så kommer det att vara dåligt för planetens klimat och ekosystem generellt. Så man kanske bör börja en annan ände om vi ska ha en hållbar framtid. Men för att gå mer specifikt på det här, så jag fick bocka av Australien-exemplet som du tog upp här. Jag tycker under din skönmålande del här har det inte kommit upp de fall som man faktiskt diskuterar där, med ISDS-mekanismer över världen, där ett kanadensiskt gruvbolag stämmer Costa Ricas regering som har avsikten att göra ett naturreservat, ett viktigt naturområde. Där vill kanadensiska gruvbolaget bryta sig in och bryta guldmalm. Vi har ju ett fall, Tyskland som då pionjärer får ju sota för det när vårat ädla Vattenfall försöker stämma tyska staten för att avveckla den farliga kärnkraften. Vi har fall där man försöker garantera att fracking ska kunna fortsätta att ske. Alltså det finns ju så många exempel. Man undrar, har då inte de här multinationella storföretagen tillräckligt med makt? Och den här väldigt fina framställningen undrar jag då, en fråga. Varför ska vi lita på det som sägs överhuvudtaget om avtalet, också när förhandlingarna varit så hemliga? Vi vet att politiker nu tvingas gå in i rum, skriva på en förklaring att de inte kommer att avslöja vad de får läsa, gå in i rummet och läsa och sen gå ut därifrån. Hur ska vi kunna lita på det här? Och sen sist då, ångervecka. Ja, det är ju någonting som vi har haft tack vare
konsumentlagstiftning. Finns det någon ångervecka i det här? Det här konsekvent